här är Torneträsk. Skandinaviens största fjällsjö. I över 100 år har forskare noterat när sjön har frusit och när isen har släppt. De senaste 20 åren har någonting hänt. Isen ligger i snitt en månad kortare nu än när vi var barn. Vintrarna förändras och det går skrämmande snabbt. Jag heter Viktor. Och det är jag som är Kajsa. Vi bor en stor del av vintern här, i Vassiaure, nära Riksgränsen i nordligaste Sverige. Vi har båda vuxit upp här och har valt att bo kvar. Inte bara för att vi gillar att skotta snö, utan kanske främst för det här. Det här är en film om den arktiska vintern. Om snö och snowboardåkning. Om det vi tagit för givet och om det vi riskerar att förlora. Jorden har blivit varmare. Naturkatastrofer som bränder och översvämningar har blivit vanligare. Men här då, längst upp i norra Europa. Här har vi en årlig medeltemperatur under 0 grader Celsius. Och mycket av det här känns avlägset. I alla fall är det så det har känts för oss. Så hur kommer egentligen vårt liv och våra vintrar att påverkas av klimatförändringarna? I'm Keith Larson. I'm a scientist from Umeå University. And the Abisko Scientific Research Station, which is about a kilometer to the east of here, I run a research program called the Climate Impacts Research Center. So we study how Arctic and alpine ecosystems are impacted by climate change. So the future winters in Abisko and places like this are going to be different every year. That's the thing that's really difficult for us as scientists to be able to communicate with the public. But the long-term pattern of change suggests that, for example, we're going to have more precipitation, so a lot more snow, but also a lot more rain on snow events. If we turn our view to the mountains themselves, the tree line is going to advance, which means the alpine zone, that fjäll is shrinking. And then places like here with the lake here, it's going to have fewer days with ice each year. Enligt forskarna kommer alltså vintrarna bli både varmare och mer varierande. Vi kommer kunna få fler och kraftigare oväder och större snömängder. Och kanske är det här någonting som vi redan har börjat känna av.
Snö. Ett vitt lager av iskristaller som gör oss vuxna människor till barn igen. Som sprider ljus under årets mörkaste månader. De flesta som bor här kan nog inte ens föreställa sig en vinter utan snö. Men när allt kommer omkring så är ju snö trots allt bara fruset vatten. We've all heard that the planet has warmed by about a degree Celsius over the last 100 plus years because of industrial pollution, because of humans. Now, 1 degree doesn't sound like very much, but as you go north or you go south closer to the poles, these ecosystems are changing much more rapidly than that global average or those temperate latitudes. In the Arctic regions in Sweden, the warming has been at twice the rate as the global average, and that's going to accelerate. So when we look at these kind of, UN, IPCC projections for a future warm climate where it might be 1.5 or 2 or 3 or 4 degrees, here it might be more on the order of 4 to 9 degrees warmer. Now, 4 to 9 degrees warmer in the wintertime here is going to make the snow season very short and possibly lead to these lakes not freezing up, which would be quite dramatic. What we see is the cold winters are disappearing. We've lost them. Since 1989, except for 2010, we've had no really cold winters. Vad några graders uppvärmning innebär för människor är olika beroende på var man bor. Vi här uppe kommer troligen klara oss lindrigt jämfört med många andra. Men vintern betyder mycket för oss. Och allting pekar på att nollpunkten, skillnaden mellan regn och snö, kommer passeras allt oftare. Och vi kommer uppleva färre dagar med riktig vinter.
De kalla, klara vinterdagarna. När luften tycks stå helt stilla och det är märkligt tyst ute. Det känns tungt att inse att det här är någonting som vi människor håller på att spela bort. Men vårt snötäckta landskap är inte bara en viktig plats för oss som bor här, utan spelar en betydligt större roll än så. So my daughter, she thinks this is the ocean, my 5-year-old. It's just that it's sweet water and not salty water. It's like 70 kilometers long from the northwest to the southeast, and it's about almost 13 kilometers wide right here. It's huge. And why I think that's really important is because if you look at this lake right now, it's a white surface. And when that water is ice and it's a white surface, the sun's energy coming down right now, when it hits that surface, it reflects 85 to 90% of that energy back up to space. And that's a good thing. Because right now, regions like this, we call it the Earth's cooling system. But as the climate warms and the lake is frozen for a shorter period of time each year, as the snow covering the ground becomes less and less each year in terms of the total period of time, not necessarily the total thickness, it means the dark surface of the ground, the dark surface of the lake, is going to absorb more energy, which is going to cause the climate to warm even more. This goes from being the Earth's cooling system to a part of the landscape that warms the planet. That's the change that's happening right now. Jordens medeltemperatur har alltid varierat. Efter den senaste istiden till exempel, så steg temperaturen flera grader. Men den uppvärmningen tog tusentals år. Det senaste århundradet har temperaturen stigit 10 gånger så snabbt på grund av oss människor. Under samma tid har landets glaciärer minskat med 1/3. Och för några år sedan stod det klart att Sveriges högsta bergstopp inte är Sveriges högsta bergstopp längre. Vissa åker utför. Andra åker platt. Vissa tar sig fram nästan ljudlöst. Medan andra tar hjälp av en motor. Många spenderar flera timmar per dag med ett pimpelspö i handen. Fast de allra flesta åker mest ut och äter.
Shit vad roligt. Ja, okej. Vad blir det nu då, Gita? Very good. Hur våra vintrar kommer att se ut om 10, 20 eller 50 år är det ingen som vet. Men de prognoser som forskarna tagit fram ser väldigt dystra ut. Men med det sagt, det är inte hopplöst. För det finns fortfarande en möjlighet för oss att vända på trenden. Vi kan förbättra utsikterna för vår planet och för dem som kommer att ärva den. Hej! Gör det igen. För det råder inga tvivel om att framtidens vintrar, de ligger i våra händer och i de spår vi lämnar efter oss.